Hej, välkommen tillbaka till The Clue News Show. Hörrni, det har hänt en hel del sedan vår förra nyhetsvideo, så jag tycker att vi hoppar raka vägen in i det. Okej, så i vår förra nyhetsvideo så kunde vi ju rapportera om att Linnea hade släppt en video på sin nystartade YouTube-kanal där hon pratar ut om sin version kring relationen hon har haft med Christoffer Berg. Och i den här videon så visar hon upp bilder, ljudfiler och även videoinspelningar som hon då använder för att kunna styrka hennes version i hela det här dramat. Och i de här videoserna samt bilderna så kan man alltså se blåmärken, det är gap och skrik. Hon hävdar att Christoffer Berg har misshandlat henne både psykiskt men också fysiskt. Okej, efter att Linnea släppte den här videon så var det ju väldigt många som bytte läger. Det var väldigt många som började tro på hennes version och även började sympatisera med henne i kommentarsfält och även på Flashback och så vidare. Men nu har ju alltså Christoffer Berg kommit ut med en video på Bröderna Berg tillsammans med Anjo, och i den här videon så hävdar han att allting Linnea säger i den här videon är en lögn och att han aldrig någonsin har slått Linnea, att det istället ska vara tvärtom, att Linnea ska ha slagit honom. Men innan vi kollar på den videon och börjar analysera den så tänker jag att jag ska försöka ta det här i kronologisk ordning. Okej, så efter att Linnea släppte sin video igår så kom alltså YouTube-kreatören Liam M ut med en video där han starkt kritiserade både Anjo och Christoffer Berg för att de har skapat ett drev emot Linnea. Han säger att det spelar ingen roll vad de säger i sin svarsvideo till Linnea på grund av att Christoffer Berg har redan visat upp sin riktiga sida när man fått se de här ljudfilerna, bilderna och videoklippen som Linnea spelar upp. Han säger också vidare i den här videon att det spelar ingen roll ifall hon har tagit dem ur kontext, för att man kan höra i de här klippen att Christoffer Berg skriker väldigt brutala saker. Ja, men samtidigt som hans dotter befinner sig i den här miljön. Han säger också vidare att han inte tar Linneas parti. Han säger att hon har säkert inte alla hästar hemma, men Christoffer Berg har nu visat sina riktiga färger. Vi kan ta och kolla på vad det var Liam M sa. Rulla klippet. Alltså, vi har precis varit med om det smutsigaste drevet någonsin i svensk YouTube-historia. Och jag hoppas innerligt över hela mitt hjärta att Krippas läger, som har försvarat Krippa och som startade en extrem smutskastningskampanj mot Linnea, aldrig någonsin kan återhämta sig från det här. Efter Linneas video kom ut så är det ganska självklart att Krippa inte är ett offer i det här som hans läger har försökt att måla upp det som. Linnea visar väldigt många bevis som ger en ganska tydlig bild av vem Krippa är. En katastrofalt usel pappa till sin dotter. En steroidpumpande idiot med en kvinnosyn som han blir mörkrädd av. En knarkande rasist och en luffare. Han förtjänar noll respekt. Han tar sprutor i röven framför sin dotter. Han kallar mamma till sitt barn för hora. Han har betett sig som ett jävla as mot Linnea. Och det här är alltså killen som Krippas läger försvarade. Och jag vill bara få det sagt att det är såklart att även Linneas video är vinklad till hennes fördel. Och det finns garanterat bevis och stunder där hon också har betett sig som ett svin. Och vissa saker är säkert tagna ur kontext. Det tvekar jag inte en sekund på. Men det har också alla bevisen som Krippas läger tagit fram varit. Och Linneas bevis är betydligt mycket tyngre än deras. Det första beviset som gav mig kalla kårar och som gjorde att jag insåg att Krippa är långt mycket sjukare i huvudet än vad jag någonsin hade kunnat föreställa mig, är den här filmen som enligt Linnea ska vara filmad när Linnea har sagt att hon inte vill följa med till Cypern. Men det man kan höra i videon som gav mig kalla kårar är att Linnea säger sluta flera gånger och att Krippa kommer få leva med det. Och Krippa svarar, jag kan leva med det, jag är narcissist, jag kan leva med det. Du har inte den makten, vad ska du komma med folk som köper automatvapen, tugga ut förpackningar eller? Ja, men myndigheter, ja. Nej, det är du som ska leva med det. Jag kan leva med det, jag kan leva med det, jag är narcissist, jag lever med det. Och som jag sa så är det såklart att även Linneas video är vinklad till hennes fördel, men det spelar ingen roll. Bevisen hon visar upp är så pass grova och allvarliga att Linnea kan ha betett sig hur fan hon vill. Krippa ett jävla svin oavsett, och det är säkert Linnea också. Det jag vill säga är att ingen av dem är garanterat oskyldig. Men just nu lutar åt att Krippa förmodligen är en av de äckligaste personerna i Sverige. Okej, medan Christoffer Berg och Anjo exporterar sin svarsvideo mot Linnea så har de också en live på Anjos Instagram-konto där de passar på att nämna Liam M. Där Christoffer Berg bland annat säger att vi får väl se vems karriär som är över efter jag släpper min svarsvideo. Vi kan ta och kolla på vad det var han sa. Klart så kommer vi gå igenom de tuffa frågorna också. Sen vill jag bara säga till Liam M. Vi får väl se vilka karriärer som är över sen helt enkelt. Ja, men precis. Jag kan säga jag var men det är okej. Grejen är, jag har ingen problem med Liam M för att han är någonstans lite grann som jag var förr, ja. Typ 2018, 2019 med de här titlarna,
Jag kan än idag vara så här lite aggressiv, du vet, så här var dramatisk. Mm. Så att jag hoppas du får skitmycket views på den här videon. Det är så man måste göra. Man måste skrika först när man inte är så stor. Exakt. Då kan man viska sen. Det är mitt, brukar vara mitt motto. Så det är bara att köra på med dramatitlar och låtsas som att du bryr dig om Linnea. Jag tror faktiskt inte luktfritt att Lea och M knäckte oss. Okej, men det var inte allt de pratade om i den här liven. Kristoffer Berg gick mer in på djupet kring hela giftermålet han skulle haft med Linnea. Det gick ju ett rykte för ett par dagar sedan när de då var i Barcelona att de skulle gifta sig med varandra på grund av att Kristoffer Berg då hade skrivit det här till sin pappa som sen hade sagt det här vidare till Joakim Lundell. Och sen så var det liksom ute på sociala medier. Men vi kan ta och kolla på hans version kring det hela och ifall de skulle gifta sig ens överhuvudtaget. Kristoffer Berg sa så här. Man säger att giftermålet, så här var det, ni ska få höra om giftermålet, för folk verkar ha snöat upp sig as fuck på det. Så här var det liksom, att när vi var nere i Barcelona, jag och Linnea, så ringde farsan. Då satt vi nere vid hamnen, så käkade vi. Och då sa pappa så här, men vad ska ni göra nu då? Och då tänkte jag så här, jag säger till farsan att jag ska dra och gifta mig. Så pappa bara, va? Jag bara, men jag måste lägga på nu, för nu ska jag dra och gifta mig. Och då tar pappa telefonen och ringer till Jocke och säger, nu har han tappat det helt, nu ska idioten gifta sig med Linnea nere i Barcelona. Jag ska för fan inte gifta mig nere i Barcelona med Linnea. Så därför gick det här runt, sen skrev Gustav Björklund till mig, ska du gifta dig i Barcelona? Jag bara, jag bokar tid och skit. Jag ska till prästen. Jag fick ju se bara det här. Det enda jag fick se var det du avslutade med. Ja, i eftermiddag. Det var det enda. Sen fick inte jag se mer av konversationen. Exakt. Sen känner man väl lite sådär där och då också att, är det rätt läge att sitta och driva om sånt? Kanske. Vad tror du om det? Vad sa du? Är det rätt läge att driva om sånt? Nej, det kanske inte. Kristoffer Bergs video var ju över 2 timmar lång. Så vi har verkligen gjort vårt bästa för att försöka sammanfatta den här videon och ta ut de bästa delarna för att ni ska få en så bra helhetsbild som möjligt. Okej, så i den här videon så bryter alltså Kristoffer Berg och Anjo ner Linneas video steg för steg, där de också analyserar samt reagerar på de här klippen som Linnea klippt in i sin video på Kristoffer Berg. Hon visar alltså upp bilder där hon har blåmärken och hävdar att det är Kristoffer Berg som har slagit henne. Hon visar upp ljudfiler där man kan höra att Kristoffer Berg är väldigt hetsig, gapar och skriker och säger väldigt opassande saker, samtidigt som hans dotter också befinner sig i den här miljön. Och hon visar också även upp videomaterial där man kan se att Kristoffer Berg är väldigt arg, okej? Men Kristoffer Berg däremot i den här videon hävdar då att han aldrig har slagit Linnea, att allt det här är fake, att Linnea har sminkat sig i de här bilderna och att hon har spelat in det här utan hans vetskap och att han har sagt väldigt dumma saker som han ångrar. Men samtidigt så säger han att hon har ju manipulerat detta eftersom att det är hon som spelar in. Hon vet att hon spelar in, så hon kan liksom skådespela då enligt Kristoffer Berg och låtsas vara lugn. Medan Kristoffer Berg inte vet att det spelas in och är jävligt hetsig över deras bråk. Kristoffer Berg går sedan vidare i den här videon och säger att han inte alls mådde bra i det här destruktiva förhållandet och att han försökt lämna Linnea vid flera tillfällen men inte lyckats på grund av att Linnea hotat honom med att anmäla honom för våldtäkt, för att hon ska ta sitt liv, anmäla honom för misshandel. Vi kan ta och kolla på vad det var Kristoffer Berg sa. Rulla klippet. För varje gång som jag liksom känner att jag vill lämna, då kommer hoten. Kan ni tänka er att jag sitter i en sån situation, jag inte ens kan sätta nyckeln i min egen ytterdörr och åka därifrån? För att då säger hon, lämnar du lägenheten nu så kommer jag anmäla dig för våldtäkt. Och vi ligger med varandra varje dag. Som man är man helt chanslös när det kommer till sån grej. Hon har hotat att skada min dotter om jag lämnar. Hon ska slå sönder Julia med batong. Det finns så mycket som ni har läst i sms som strider emot allting som hon säger. Hon försöker hela tiden måla upp sig som ett offer. Men jag kan säga så här, jag är inte oskyldig och det ska vi gå in på. Mm. Men jag vill bara poängtera det att det finns väldigt, väldigt många punkter där de verkligen strider emot allting som hon säger. Så det var det som hände till varför. Och jag gjorde slut med henne helt enkelt. Hon visste att jag skulle lämna relationen. Det hon gjorde, det var att polisanmäla mig. För hon sa det, den dagen du lämnar mig så ska jag göra allting för att ditt liv raserar. Och det har vi både sms på och ifrån Snapchat bevis på. Och hon kunde rasera mitt liv genom att göra en polisanmälan. För hon visste vad som skulle hända när man är en stor profil på internet. Det skulle bli en stor snackis. Men problemet med Linnea är att hon kan inte behärska sig när hon blir arg. Hon går alltid till alltså fysisk attack, inte psykiskt, utan hon slår och det är direkt. Hon slår alltid lavett eller med knuten näve på kroppen. Okej, vidare i den här videon säger också Kristoffer Berg att Linnea störde sig väldigt mycket på Julia, alltså hans ex och mamman till hans dotter. Han säger att hon hatade
Julia mest av allt och var väldigt svartsjuk på henne. De fick inte ens träffa varandra när de lämnade över dottern till varandra. Vidare i den här videon så säger han också att Linnea störde sig väldigt mycket på hans dotter och att hon aldrig tog någon form av mammaroll, gjorde aldrig någonting roligt med hans dotter, gick inte ut på någon lekplats och lekte med henne, och att hon var väldigt svartsjuk över att Kristoffer Berg umgicks en hel del med sin dotter. Dottern fick inte sova i sängen, säger Kristoffer Berg, så Kristoffer Berg fick gå ut och lägga sig med sin dotter på soffan eller sova på en madrass på golvet. Och allt det här gjorde så att Linnea blev väldigt irriterad och trodde att Kristoffer Berg tände mer på sin dotter än vad han gjorde på henne. Ja, men vi kan ta och kolla på vad det var Kristoffer Berg sa. Okej, rulla klippet. Hon var i samma rum. Hon lät Chloe ligga och skrika fritt. Och som ni såg ifrån vloggarna när vi var nere, eller när vi var i Sälen, tänkte ni på att det låg en madrass då bredvid sängen? Vet ni varför? Linnea tillät aldrig Chloe ligga i samma säng som oss. Vet du varför? För att hon sa att ja, men då kan du vara med henne istället. Du vet, vissa gånger sa hon att jag utnyttjade min dotter. Att jag tände mer på min dotter än jag tände på henne. Om inte jag ville ligga med Linnea, så sa hon, nej, men det är väl redan för att du har varit med din dotter. Fattar du hur sjuk hon är? Skämtar du med mig? Nej, nej, nej. Sista kvällarna sov jag med lillen på madrassen. Och Linnea fick ligga i sängen. Eller så var det tvärtom. Då fick Linnea ta madrassen och jag och lillen i sängen. Sista tiden, sista veckan jag hade henne innan allting hände, så sov jag i soffan ute med lillen. För att jag inte kunde sova inne med Linnea. För lillen vill inte sova själv. Och jag, och jag ville hellre ligga med henne och sova i soffan och liksom göra så att hon kände sig trygg. Och då låg Linnea där inne och då sa hon, det och jag behöver inte vara ihop med. Men varför där då? Nej, men du vill ju bara sova med din dotter. Det är väl klart, det är mitt egna kött och blod. Mm. Hon så, alltså Chloe har aldrig varit någonting för henne. Alltså hon säger alltid bara, jag ångrar att jag är ihop med dig. Varför då? Ja, men du har ett pissigt, äckligt barn. Jag bara, du visste ju att jag hade barn ifrån början när du blev tillsammans med mig. Varför vill du bli tillsammans med mig? Ja, men jag vet inte, jag kände inte så då. Plus att liksom, ja, jag vill inte ha en sån dotter som du har. Okej, hörni, ni vill inte missa den här storyn. Ni som har följt mig och mina sociala medier genom åren, ni vet att jag lider av panikångest och depression. Jag har sedan ett par månader tillbaka därför provat på CBD-olja och det har hjälpt mig extremt mycket emot min ångest men också emot min trötthet. Och därför så är jag nu så tacksam att Natural Hemp Life nu vill samarbeta med mig så att jag kan utnyttja min plattform så att jag eventuellt skulle kunna hjälpa någon av er. Okej, så om du upplever typ sömnproblem eller att du har väldigt mycket stress och behöver få en bättre återhämtning, kanske efter att du har tränat och så vidare, då rekommenderar jag verkligen Natural Hemp Life och deras CBD-produkter. Natural Hemp Life är också Sveriges äldsta CBD-företag med över 100 000 kunder med högsta kvalitet på marknaden. Och de har också jobbat med några av Sveriges absolut största influencers. Okej, men idag så tänkte jag visa upp mina tre favoriter som har hjälpt mig väldigt mycket emot min oro och emot min stress. Den första jag tänkte visa upp är den traditionella CBD-oljan. Jag tar ett par droppar av den här i munnen under tungan och det här har hjälpt mig väldigt mycket emot min oro och min stress. Men hörni, de har också kapslar om man istället föredrar det. Och sen hörni så har vi också deras somnidroppar som för mig är en life changer, okej? Med tanke på att jag har ADHD och jag har väldigt svårt att varva ner på kvällarna och somna. Ja, men jag brukar ta den här ungefär 40 minuter innan jag ska lägga mig och det har verkligen hjälpt mig skitmycket och man känner sig inte sådär knockad när man vaknar upp på morgonen efter man har tagit den här, utan man känner sig, ja, men mer pigg och fräsch. Och hörni, om du känner att du vill sänka din stress, få lite bättre sömn och en bättre återhämtning, då rekommenderar jag er verkligen att testa Natural Hemp Lives produkter. Och om du nu då använder min rabattkod CLUE så får du också hela 20% rabatt på hela ditt köp. Och kom ihåg att den här rabattkoden gäller bara i 2 dagar, alltså under den här tiden som den här storyn finns uppe. Så klicka på länken här nedanför på skärmen så hoppas jag att deras produkter ska hjälpa dig lika mycket som de har hjälpt mig. Okej, angående misshandeln som Linnea anklagar Kristoffer Berg för, så säger Kristoffer Berg att han aldrig någonsin lagt ett finger på Linnea. Han erkänner dock att han har putt henne när han försökt försvara sig emot hennes slag, för att han säger i sin video att Linnea har varit den som har slagit honom vid flera tillfällen. Och när det kommer till de här blåmärkena som Linnea visar upp i sin video, så hävdar alltså Kristoffer Berg att han tror att det här är sminkade blåmärken, eftersom att de här
bilderna är tagna helt ur kontext och vid olika tillfällen där de har hängt med varandra och samtidigt då spelat in vloggar med varandra. Han tycker då att det är konstigt att hon har ett jättestort blåmärke ena dagen, men sen i nästa dag i en vlogg så är blåmärket helt borta. Ja, men Anjo säger också vidare i den här videon att han tycker att det är konstigt att man har klippt mitt i videorna som hon då spelar upp när Krippa har sina utbrott. Och i en del av de här videorna så blir det bara svart helt plötsligt där man bara hör ljudet men inte se någon bild. Okej, så med det sagt så menar ju Anjo på att man försöker vrida de här klippen till att bli mer trovärdiga än vad de är ifall man då hade visat allt det här i videoformat. Han börjar slåss och puttas och det leder till ett jättestort blåmärke på kroppen. Det som sticker ut mest är blåmärket vid mitt vänstra bröst. Det här är intressant. Ja, verkligen. För det här är ju, ska jag föreställa ett blåmärke. Ja, på... det ser fruktansvärt målat ut skulle jag säga. Ja, men hade inte du bevittnat att hon sminkat på blåmärken? Jo. Ja. Jag vet att hon har sminkats innan och jag har även hört det från, vad heter det, gamla förhållanden. Att så fort det är någonting som blir problem så är det oftast att hon sminkar. Det finns även en till bild ute där hon har, där det ska se ut som hon har ett blåöga. Ja. Samma kväll där går vi och äter på restaurang i Marbella. Och jag ska lägga upp den videon så fort min kanal kommer tillbaka. För vi sitter på restaurang då och nere på Picasso. Så ska ni få se att det är exakt samma kväll och då finns inte det ögat. Och hon säger att hon har fått en väska kastad på sig. Det är ganska konstigt att svullnaden bara har blivit här och inte här. Det är här. Väldigt, väldigt runt. Ja, det är väldigt, det är väldigt klart och tydligt att det är sminkat perfekt. Och retuscherat. Ja, det är väldigt perfekt blåmärke om man säger. Om man ska jämföra då till exempel. Vi kommer komma in på den. Och sen är det så här att jag vill bara poängtera det. Här nere är vi, alltså inte på den här bilden men på den andra med ögat, då är vi i Marbella. Alltså skulle inte jag tycka att det var konstigt om hon gick runt med ett blåöga, då tänker jag ju liksom så här att människor hade tittat på oss och bara, vad fan, han är ju en kvinnoboxare, han har ju slagit henne om hon ska glida omkring med världens blåöga. Mm. Jag reagerar ju inte ens på det där, för det fanns inget öga, för jag vet att jag inte har gjort det här. Så liksom, vi har ju varit ute och ätit på restaurang, ni måste tänka er själv, medan vi åkte i flyg och sånt, om hon skulle sitta med världens blåöga och sen sitter jag bredvid där, du tror inte att folk skulle se ner på mig då? Ögat existerar inte, för det har aldrig funnits, det är ett sminkat öga. Ja, jag tänker så, någon borde ju kunna bekräfta, för en blåtira sitter ju ett tag. Ja, det gör ju det. Och en blåtira förändras också väldigt mycket. Här har vi bara en bild. Och när det kommer till de här rasistanklagelserna som Kristoffer Berg fått på sig, eftersom att det sprids väldigt mycket klipp ifrån Linneas video på TikTok där man kan höra att Kristoffer Berg säger väldigt rasistiska saker, så ber han om ursäkt för detta och säger att han inte menar de här grejerna, att han inte är rasist och att han bara sagt det här i stundens hetta när han har varit som mest arg. Och när det kommer till arabälskare som han då nämner i ett av de här klippen, så säger han att han syftar då på Linneas ex som då ska ha arabiska rutter. Och det här ska också vara samma ex som Linnea tidigare anmält för våldtäkt. Krippa och Linnea ska då ha skickat en snap tillsammans till det här exet via en gemensam vän till exet och Linnea, där då exet skickar tillbaka och skriver till Kristoffer, han ska akta sig. Och det här tolkar då Kristoffer som att det här exet på något sätt hotar Kristoffer för att han nu är ihop med Linnea, men har nu i efterhand förstått, säger han, att han syftar på att Kristoffer ska akta sig för Linnea. Ja, men vi kan ta och kolla på det här, okej? Okay? Rulla klippet. Nej, det behöver två ord för. Så, du, man är... Du behöver två ord för det. Kråsåkan är som vi knullade av arab innan. Det är dött. Det är så jävla dött. Men du sa... Det är så jävla dött. Du sa att jag försökte manipulera över dig. Du garvar till lite grann. Ja, men jag vill bara säga det här, har jag fått en smäll. Jag är jätte upprörd. Och då kommer vi tillbaka på araber då, Anton, alltså hennes ex. Uh-huh. Och det är liksom, jag liksom är jätte upprörd. För att hon säger bara, men jag vill inte ens vara med honom. Jag hatar den kulturen. Och hennes pappa hatar också den kulturen. De är, hela familjen är värsta rasisterna. Så jag vill bara poängtera det. Och det här är ju någonting, det här är ju någonting som jag alltid återgår till. För att liksom, när vi blev tillsammans så var hon ganska snabb på att prata om att hon har blivit utsatt och att just han kommer ifrån det landet. Så att jämt när vi bråkade, då var det liksom att jag sa det här i affekt för att jag visste att det liksom skulle göra ont på henne. Det är helt fel, jag ska absolut inte säga det och jag tar på mig det. Det är helt fel av mig och liksom vissa saker ska man absolut inte säga. Men när jag blev förbannad, framförallt när det har smält till och liksom hela jävla kinden svullnar till, då blir det så att jag agerar. Även här visar ju klart och tydligt att trots att jag är arg så smäller det inte. Nej, men däremot så
låter det här som att du kanske vill vara så elak du bara kan, ja, i princip. Och det har alltid varit mitt problem. Att när jag blir upprörd så säger jag väldigt elaka och onödiga saker. Och det är någonting som jag måste jobba på. Ja. Och det står jag för. Ja. Från botten av mitt hjärta, jag ber om ursäkt för mina rasistiska uttalanden. Det är ingenting som jag egentligen står bakom. Och till alla människor som liksom har tagit åt sig och mår dåligt, jag ber om ursäkt jättemycket. Okej, Linnea sa ju i sin video att hon inte hade hackat Christoffer Berg. Att hon och Christoffer Berg gemensamt lagt in hennes nummer för att på så sätt rädda Christoffer Bergs sociala medier mot den riktiga hackaren. Okej, men Christoffer Berg hävdar ju i den här videon att det här inte är sant och påstår att Linnea ligger bakom hackningen av hans sociala medier. Och det här är väl det enda fysiska beviset som man faktiskt visar upp i den här videon. Allt annat som sägs i den här videon är ju bara berättade historier som saknar konkreta bevis. Okej, men om vi ska prata om hela den här situationen med att Christoffer Berg blivit hackad, så kunde ju då Christoffer Berg visa upp i den här videon att någon loggat in på hans sociala medier någonstans i Sollentuna under tiden han satt häktad. Man har då sedan fått reda på att Linneas bästa vän bor i Sollentuna. En annan sak de visade upp i den här videon var också att Christoffer Berg hade skrivit med sin bror Joakim Lindell att han ville lämna Linnea och gå tillbaka till Julia, men att några dagar efter så switchade över till att Christoffer Berg börjar skriva till Jocke att han vill stanna hos Linnea och älska henne mer och så vidare. Det här är tydligen någonting som Christoffer Berg inte skrivit till sin bror, och därför menar han på att det alltså är Linnea som då varit inne på hans iCloud och skrivit ifrån hans iCloud, så det ska se ut som att det är Christoffer Berg som skriver med sin bror. Men vi kan kolla på det här, okej? Okay? Rulla klippet. Det var Linnea som låg bakom attacken mot min YouTube-kanal. Det var Linnea som har hackat alla mina sociala medier och tagit bort allting. Okej, okay, grejen är så här, för att vi ska kunna förklara för er och bevisa någonstans att hon tagit ditt iCloud är ju när hon började smsa från ditt telefonnummer. Exakt. Så här har du skrivit med Jocke. Här är torsdag den 28 december. Det här är alltså dagen innan händelsen och polisen kommer hämta mig. Då skriver Jocke, bror. Ja, bror. Ska du lämna Linnea? Ja, hur vet du det? Jonna, ja, jag ska tillbaka till min familj. Jag mår inte bra, jag mår piss. Du vet min åsikt. Jag vet, jag går sönder inombords. Jag tycker du gör rätt val. Kvinnan du har nu är en galen. Haha, på riktigt galen. Jag vet, jag saknar Chloe hela tiden. Det är meningen att jag ska vara med min familj och se till att de har det tryggt. Är Linnea ens gravid? Är du säker? För hon beter sig inte som en gravid person för 5 öre. Inte en aning. Skiter i vilket. Hon bestämmer inte över mig. Vi drar till Dubai nu. Gjorde precis ett nytt pass åt lillen idag. Vi kommer vara där nere när ni kommer ner. När ska du berätta det? Och det här är dagen efter. Ja, precis. Och där är liksom den 28. Ja. Och sen dagen går, efter. Sen vill jag bara säga det. Sen går jag och lägger mig. Lägger min telefon i fönstret. Och under natten och morgonen så sker det att hon kapar alla mina sociala medier. Mm. Och min iPhone 12 försvinner. Som vid ett senare tillfälle loggas in i Sollentuna. Där hennes bästa kompis som hjälper henne till sjukhuset bor. Hon har ju även erkänt hennes bästa kompis att Linnea haft telefonen på plats. Och att hon har erkänt att allting det här har ägt rum. Hon har pratat med Jocke om det. Precis. Men det som är lite skumt här är för att helt plötsligt den 29. Det står det där. Vid 12.32 så ändras allting. Då switchar allting och då blir Jocke förvirrad, för då börjar Linnea skriva från Krippas. Då står det, bråken nummer. Är mycket mitt fel. Jag har varit rätt elak emot henne, om jag ska vara ärlig, 3 punkter. Jag skriver ju inte ens här. Mm. Det jag sa till Jonna menar jag inte på det sättet. Linnea hjälper till mycket med Chloe, mer än vad som ska behövas egentligen. Var jag bara arg och stressad när jag sa sådär. Och då Chloe drar sig mer till Linnea än till Julia nu för tiden. Här ser man klart och tydligt att det är Linnea som skriver, för varför skulle man annars skriva Chloe drar sig med till Linnea? Det kan ju inte stämma eftersom Linnea alltid har hatat Chloe. Jag känner mig riktigt jävla förvirrad här. Och sen får ju då Jocke panik. Jag slutar svara. Blir orolig, Krille. Och här sitter jag redan häktad. Mm. Och sen fortsätter det. Och sen så dör batteriet i min Apple Watch. Hör av dig så fort du kan där, och du har redan blivit häktad. Yes. Okej, det har ju varit väldigt mycket frågetecken kring varför Christoffer Berg valde att lämna sin familj för att gå tillbaka till Linnea och dra till Barcelona. Det här är också någonting som han går in djupare på i den här videon på Bröderna Bergs YouTube-kanal. Han säger bland annat att han enbart åkte med Linnea till Barcelona för att få tillbaka sin YouTube-kanal. Okej, väl nere i Barcelona säger han att han då försökte bygga upp förtroendet till Linnea igen, och han säger väl att det kanske inte var helt rätt av honom att göra en sån här grej, men han ville verkligen ha tillbaka sin YouTube-kanal, så att han fejkade helt enkelt sin kärlek för Linnea under hela den resan för att få tillbaka sin YouTube-kanal, vilket han också fick efter 2-3 dagar in
på den här semestern. Okej, men Krippa tar också upp i den här videon att han och Jocke hade något kodmeddelande till varandra som de sen way back kommit på, så att man ska kunna hjälpa varandra om man befinner sig i en nödsituation eller om man mår dåligt eller känner sig hotad och så vidare. Och det här ska då vara ett S. Och Jocke ska då ha fått ett S skickat till sig dagen innan Christoffer Berg återvände till Sverige. Och Joakim Lindell tar ju det här på största allvar och förstår att han inte vill vara med Linnea mer, så han åker direkt till flygplatsen och möter upp Christoffer Berg i Landvetter och där särar på paret. Och när du kommer ut och det känns som att hela livet låg framför dina fötter, ja, då bara kastar du allt och drar utomlands. Ja. Och ingen förstår någonting varför. Jag var 100% övertygad. Han har en psykos. Mm. För du betedde det så jävla konstigt. Jag kan nog fan ha haft en liten smygpsykos med tanke på hur dåligt jag mått och sen att jag blivit inburad. Och sen var det så här, när jag kom ut så sökte jag svar. Jocke, Anjo, Julia och alla kastade i mitt ansikte. Det är hon som har tagit dina sociala medier. Det är hon som ligger bakom allting. Det är hon som har anmält det här. Det är hon som har gjort det här. Hon har gjort så här mot dig. Och jag kunde inte tro att det var sant liksom. För att jag har ju hela tiden befunnit mig i den här relationen. Trots att den har varit destruktiv så har hon alltid lyckats manipulera upp mig. Så vi åkte till Barcelona. Jag lyckades få tillbaka mina sociala medier. Men jag kan säga så här. Jag tvingade aldrig henne någonsin ta tillbaka någon polisanmälan. Aldrig. Utan hon frågade, skulle du kunna... Så du var inte där för att få tillbaka, för att få henne dra tillbaka polisanmälan? Nej, jag var där för att få tillbaka min YouTube-kanal. Vilket du fick? Vilket jag fick. Och hur fick du det? Jag vet inte. Efter ett tag så släppte hon loss och så sa hon bara, om du vill kan vi försöka så att du får tillbaka kanalen nu. För att det står ju ändå på mitt telefonnummer. Och jag hade med mig min laptop. Vi loggade in på laptopen. Och men var du tvungen att bygga upp någon form av förtroende då? Det gjorde jag 12 timmar på Snapchat innan. Ja, och inte bara det, du gjorde den här YouTube-videon också som var så jävla stor. Och den vill jag bara säga, vi gjorde en sjuk YouTube-video där hon ville att jag skulle rentvå hennes namn. Det gjorde jag enbart för att jag ville ha tillbaka mina sociala medier. Men var det ett krav att du säger då hjälper jag dig, eller var det mer typ att du hoppas att hon hjälper mig? Ja, men det var en tillitgrej. För liksom, hade jag gjort den här videon så hade jag gjort någonting för henne. Så att hon skrev punkterna, eller jag skrev punkterna, men hon sa vad jag skulle skriva. Ja, hörni, den här videon avslutas sedan med att Anjo hotar Linnea med att han har hennes dagbok och säger att om Linnea skulle vilja starta krig mot dem och göra en till video så kommer han börja läsa högt ur den här dagboken och även börja leta efter lite ledtrådar i den här dagboken så att han kan lösa upp lite knutar och på så sätt få fram ännu mer information som Linnea absolut inte vill ska komma ut. Vi har din dagbok om du kanske inte vill att vi ska gå ut med den. Jag tänkte precis säga det. Nu sa du det. Ja. Och det här är din video. Det är mörkt alltså. Det är riktigt jävla mörkt dagbok alltså. Till Linnea och till alla runt omkring henne, hennes familj. Framförallt folk väldigt nära henne. Syskon, syster, mamma, pappa, till allihopa. Vi vet väldigt mycket som ni inte vet om att vi vet. Exakt. Så kan jag väl säga. Och jag vill också lämna det där för att öppnar vi den burken då blir det ett helvete på jorden. Ja, då kommer internet explodera. Skulle det vara så att de fortgår med de här sakerna då kommer jag definitivt fortsätta granska vad allting hon skriver, vad det innebär. Vad som förstår det för att, jag absolut. För även om man inte delar med sig av allt som står så är det fortfarande ledtrådar där i som kan leda till saker som jag kanske kan gå ut med. Exakt. Så det är ju mer det som är intressant. Okej, men det slutar inte här. För att efter Krippas video så kom alltså Linnea direkt ut på sitt Instagram-konto och påstod att Krippa och Anjo rättfärdiga kvinnomisshandel och rasism. Trots att Krippa i sin video säger att Linnea manipulerat honom och tvingat honom att vara med henne läcker alltså Linnea flera ljudklipp på sin story där hon faktiskt säger att han är besatt av Linnea och att hon aldrig tvingat honom att vara med henne. Alltså jag har ju hotat att jag ska hänga ut dig när vi bråkar. Ja. Det kan jag med dig. Det kommer jag stå för det har jag gjort. Det är väl bara för att man är rädd att förlora dig. Och sen är det ju tyvärr så att du har ju tagit kanske på ett helt fel sätt. Och då när vi bråkar kanske du har spelat in då när jag har skrikit och varit arg istället. Ja, för att jag har velat skydda mig själv bara. Ja. Men alltså jag har ju inte... Alltså om jag inte skulle haft någonting så hade ju inte... Jag trodde jag har ingen plattform eller någonting. Du märker ju bara nu, folk tror att jag är värsta barnmisshandlaren, att jag gör dig stryk och allt möjligt. Det är så jävla överdrivet. Alltså att jag kan bli slagd. Det där ska jag ta med Anjo. För det där med sexet helt. Han målar ju upp mig som en sexmissbrukare också. Han målar upp mig som sexmissbrukare. Alltså jag, du är... Jag har ju för fan...
Det är ju jag som säger nej till dig ibland. Okej, det har alltså varit väldigt många som nu har reagerat på att klippa i de här ljudfilerna som Linnea Lecce säger att han vill vara med Linnea, men att han då säger raka motsatsen i sin svarsvideo till Linnea, där han då säger att han inte vill vara med henne. Okej, men efter den här videon så var det väldigt många som nu hade gått över till Linneas sida, som nu ändrat sig och istället hoppat över och börjat sympatisera med Kristoffer Berg. Okej, men i kommentarsfält på YouTube men även på Flashback så kan man också se att folk ändå kritiserar Krippas video genom att han då inte ska ha tagit med den här situationen där han då ska sagt att han är narcissist och att han kan leva med det. De säger också att Krippa inte pratar om den här incidenten när han tar en steroidspruta i röven framför sin dotter. Och man väljer också att kritisera Kristoffer Berg för att han säger att han sagt åt Linnea att inte skrika framför Chloe, men så gör han det själv i telefon när han snackar med Julia. Okej, men utöver den kritiken så känns det väl ändå som att Kristoffer Berg på något sätt lyckades vända publiken till att börja sympatisera med honom istället. Och det här kunde vi ju se på vårt Instagram-konto där vi hade en omröstning kring vem ni sympatiserar med i hela det här relationsdramat som pågått nu under några veckor på sociala medier. Och där fick ju Kristoffer Berg 80% av sympatin kontra då Linnea som fick 20%. Och avslutningsvis så kom ju Joakim Lindell ut med en story efter Kristoffer Bergs svarsvideo där han skrev: ingen av er är något offer i detta bråk. Så nu vill jag alla följare tar ställning i detta om någon av dem fortsätter posta om varandra. Ta ställning för barnet, för det är barnet som är den stora förloraren om detta fortsätter. Och tillåt inte någon av dem att vara ett offer. Detta bråk måste sluta tas offentligt nu. Jag vet vad ni båda har gjort, jag har hört och sett allting. Så ingen idé att ni ens försöker. Ni är båda delaktiga i detta jävla galenskap. Så om någon av dem fortsätter slänga skit eller hänga ut varandra, så ta ställning direkt och gör det för barnets skull som är offret. Och hörni, det är här någonstans vi är just nu och självklart kommer vi att fortsätta rapportera om det här om det dyker upp någonting mer i det här dramat. Men glöm inte heller av att följa vårt Instagram-konto @cluenews. Vi rapporterar flitigt på våran story där 24/7. Så vill ni ha koll och få en snabb dos av nyheterna så kan ni ju hoppa in på det Instagram-kontot. Vi ses i nästa video. Tack för att ni har kollat.